Nu, mina vänner, ska bli rock och metal. De nominerade är... Cult of Luna och Julie Christmas. Dark Funeral. Viagra Boys. Bombus. Twin Peaks. Ja, mina vänner, det är dags att sprätta kuvertet. Vinnare av årets rock metal 2016 är Dark Funeral! Ja, vad säger man? Det är helt underbart. Black metal rock i svenska folkhemmet. Ja, bättre kan det inte bli en lördagkväll. Vi får väl tacka alla våra fans, för ni är helt klart överlägset bäst. Ni har gjort det här möjligt. Vårt skivbolag, Sony, Central Media. Ja, vad kan jag säga? Jag är världens bästa jävla band. Och black metal är ju överlägset hårdast. Jag vill tacka den här mannen. Tack. Ja, tack för det. Ja, stort grattis. Fan vad fett.